Under islams tidiga dagar i Mekka utmanade de icke-troende profeten Muhammad, fred vara med honom, för att utföra ett mirakel för att bevisa sitt profetskap. Som svar på deras utmaning bad profeten till Allah en natt. Genom Allahs vilja gavs ett underbart tecken till nationen. Månen, den glödande sfären så ljus, var uppdelad i två distinkta delar. En del dök upp på ena sidan av berget Hira, medan den andra dök upp på den andra sidan. De vantro såg denna mirakulösa händelse med sina egna ögon, men förkastade sanningen. Händelsen nämns i Koranen i Sura al-Qamar. Stunden har närmat sig och månen har splittrats i två. Och om de ser tecken vänder de sig bort och säger, det är magi. För de troende var månens splittring ett stort mirakel, en påminnelse om Allahs makt och nåd. Det förblir ett vittnesbörd till denna dag om den stora kraften hos Allah och hans budbärare. Och vikten av tro.